Har ni tänkt på att det ofta går väldigt snabbt innan vi bestämmer oss för vad vi tycker om saker vi upplever eller människor vi träffar? En del i att öva medveten närvaro är att träna på att beskriva vad vi känner, tänker och upplever istället för att värdera och döma. Vet ni vad skillnaden mellan att beskriva och att värdera är? Beskriva betyder att man berättar precis det som man ser, känner, hör, luktar eller smakar. Alltså vad man upplever med sina sinnen. Det kan till exempel vara som med det här äpplet. Vi ser att äpplet har färgen röd, har formen rund. Vi känner att det smakar sött och känns saftigt. Värdera betyder att man har personliga åsikter om vad man tycker om det man ser eller känner. Exempelvis att man tycker att äpplet är fint eller fult, gott eller äckligt, bra eller dåligt, konstigt eller normalt. Anledningen till att vi vill öva oss på att beskriva är att vi missar så mycket när vi inte gör det. När vi istället värderar saker vi upplever. Om vi redan har bestämt oss för att någonting som vi tittar på är fint eller fult, så behöver vi ju inte titta mer. Men när vi övar oss på att beskriva så får vi chans att använda hela vår nyfikenhet och det blir lättare för oss att vara i nuet, alltså att vara i det som händer just nu. Ofta dömer och värderar vi oss själva. Det kan göra att vi i förväg bestämmer oss för att vi inte kommer att klara av något. Och det hindrar oss från att faktiskt våga testa om vi klarar det. När vi släpper våra värderingar så kanske vi märker att det inte var så svårt och farligt som vi trodde. Det kanske också gör att vi märker att något som vi trodde skulle vara tråkigt faktiskt var roligt och spännande. Det hjälper oss också att vara öppna mot andra människor och se förbi våra fördomar och förutfattade meningar om personer som är annorlunda än oss själva. Att öva oss på att beskriva istället för att värdera är ett effektivt sätt att träna vår medvetna hjärna. Tycker du att det verkar svårt? Ett sätt att göra det enklare för dig att träna på att beskriva kan vara att använda din fantasi och föreställa dig att du är en utomjording som besöker jorden för första gången och som ska ringa hem till din utomjordingkompis och berätta om ett föremål som du hittat. Jag har hittat något! Och jag tycker att den är söt! Söt! Den är vit med bruna runda prickar. Den är mjuk och hårig. Den har fyra ben och en svans som är lika lång som benen. Den har en spetsig nos och stora avlånga öron som hänger ner. Den har svarta glansiga ögon. Det har ett blått band runt halsen med namnet Ludde textat på det. Testa själv att beskriva ett föremål som du ser framför dig just nu. Välj ett föremål som du har framför dig just nu. Hur kan du beskriva det utan att använda några värderingar?